Det där händer när man äter en kaka. Men det är gott att äta kakor. För det är så gott med choklad som är i kaka. Ja. Det var inte jag. Känner lite dålig i magen efter jag ätit en kaka. Jag kanske med kaka. För det kanske inte är bra att äta kaka. Eftersom att det händer inte så bra. Så det kanske när man äter kaka. Förstår ni? Ni ska absolut inte äta kaka. Så man kan få ont i magen av det. Det kanske är lite jobbigt när jag säger kaka. Och det här. Det är jobbigt när jag ätit den.